också. Ja, ja. Kanske har det nu och lite svårt att se. Ja, ja, men det är bra. Det är bra ut. Det är kjekt å trene litt på det. Prøver uten av det jeg fotet. Det er det.
ja, hört mehr. Alex! Ja. Jäkligt bra! Där tror jag du hade gått av SM. Då var det bra. Det var riktigt bra. Kan samlas bort i stugan. Ja. Ja. Det är kanske lite bort. 90 blir det lämpligt. Ja, jag tänkte jag skulle prova att få filma. Ja, nej.
Det är rimligt on that.
Var det bra? Ja. Ja. Landsväg som jag har gjort med det här på trollstigen. Jag upp för de här kurvorna. Jag var 18 år och så hade jag en fjälla bakpå och packning. Ja. Och så fick jag i friläge. Ja, i innersvängen, ja. Ja. Och så var det en grej bakläge. Tippet framgång och rakt ner i diken. Klassik. Yes. Och vi körde Stelvio. Då var det... Det var sikkert fem sånne velt i innersving på turné der. Det blir så fort også hva om du setter ned foten utført, for eksempel nå da. Det er jo ikke sjans å gå ned med høyre foten. Nei. Det er viktig å komme ihåg å ha kvar den der. Ja. Ja. Litt bedre uten traction-kontroll. Ja, det var det.
Det bra fallteknikk. Hjelp meg å løfte opp, så jeg slipper at det blir så jævlig tungt. Nå tror jeg ikke det går noe mye sakte her. Nei, det er ikke bra. Ja. Det faen meg som å kjøre traktor, vet du.
se fast när den inte ramlade. Jävligt bra. Ja. Ja, det var jävligt bra. Du flöt ju rätt igenom den. Det här ska bli intressant. Ja, jag tänkte akkurat detsamma. Det är fast att gå närmare. Ja. Ja, det är dritskummelt. Vi stora då kom upp så där så får man ner alltså. Ja. Nu. Jävla bra. Helt jävla makalöst bra alltså.